Goddag, goddag. Vi ska fortsätta med våra where-villkor där vi väljer ut rader. Och vi har ju sett between maskar, where, längd, between 2 and 4 så får vi då fram alla i det här fallet, för att, ja, mellan 2 och 4 inklusive gränsen. Det finns ett annat where-villkor som man kan använda ibland som heter in. Och då får man ange en lista på det här viset. 2, 3, 4, 7. Med de värden som man vill att man ska använda. Och between var ju ganska lätt att uttrycka med hjälp av 2 villkor och sen and emellan. Här blir det ju lite jobbigare, för att om man ska skriva det här utan in, då får man skriva var längd är lika med 2, år längd är lika med 3, år längd är lika med 4, år längd är lika med 7. Så det här är lättare och kortare att skriva på det här viset. En annan praktisk operator är like. Den använder man för att matcha strängar. Om man till exempel vill ha fram alla namn som börjar på A eller alla namn som innehåller ett B eller vad man nu kan vilja. Så jag skriver like-operator som överskrift. Och så kan man skriva till exempel select stjärna från maskar where namn like s procent. Ja, precis som förut. Vanliga strängar ska skrivas innanför enkelfnuttar på det här viset. Och procent betyder godtyckliga tecken. 0, 1 eller flera godtyckliga tecken, vilket som helst. Bokstäver, siffror eller vad man nu har fått. Man behöver inte ha dem bara i slutet sådär, utan vill jag ha alla som har ett namn som slutar på sån, så kan jag skriva sådär. Och vill jag ha alla namn som innehåller ett B, ja, då kan jag skriva på det här viset. Vill man ha ett enda tecken, då skriver man ett understreck. Ja. Nu måste jag tänka efter om det matchar. Jag tror att det är så att det är det. Jag måste nästan prova det, för att jag minns inte. Den bryr sig inte om man skriver ett stort eller ett litet B. Det är riktigt. Nästa grej var ett tecken. Så vill jag ha, låt oss säga, ett namn som innehåller ett A, ett godtyckligt tecken vilket som helst, och sen ett B, så kan man skriva sådär. Och vill jag ha ett av flera tecken, så kan man skriva dem innanför klamrar. Låt oss säga att
Jag vill ha ett namn som börjar på A eller B eller C. Så kan jag skriva sådär. Eller för att ingen ska tro att man måste ha procent bara för att man gör en matchning. Så låt oss säga, det där matchar A som, B som och C som. Och vill man ha ett helt intervall, till exempel A till R, så kan man skriva sådär. Och vill man ha alla tecken utom just A till R, så kan man skriva på det viset. En sån där uppåtpil i början. Så att det finns lite olika... det finns lite olika strängmatchningar man kan göra. Sen kan man ju fundera lite över det här med O, E, U. Om jag till exempel har alla tecken, blir det rätt om jag skriver sådär? Det beror på vilka språkinställningar man har. För att ni vet att olika språk sorterar sina bokstäver på olika sätt. Och det skulle kunna bli att det där är A till O. Och Ö räknas som O. Men har man svenska språkinställningar på datorn och på SPL-server, så ska det fungera och bli rätt. Vi diskuterar förresten lite på rasten här med mellanslag. Ska man ha mellanslag i namn och även kanske O, E, U? Det är klart att i namnen som ligger i data till datan också. Om jag heter Bengt Ågren, så vill jag heta Bengt Ågren och inte Bengt understreck Ågren förstås. Däremot i tabellnamn och sånt här, ja, då är det i många sammanhang bra att låta bli och ha mellanslag och till och med låta bli svenska tecken. Det funkar ganska bra, men ni ser ju att det blir lite krångligt. Jag måste sätta klamrar runt om jag har ett mellanslag. Och sen kanske jag flyttar min databas till en annan databashanterare där OEÖ inte alls fungerar lika bra som SQL-server. Och då kan det vara att rekommendera att i namn, i alla fall namn som inte användarna ser, att man undviker både mellanslag och svenska tecken. Vi ska titta lite på nullvärden, maskarna. En del maskar bor inte i något äpple. Och nullvärden är lite speciella, för att null är ju egentligen inte ett värde, utan det är brist på värde. Om jag skriver så här, select stjärna från maskar where bor i är lika med 2. Ja, vilka maskar får jag då? Ja, Anna och Sven förstås. Om jag vill ha fram de maskar som inte bor i äpple 2. Vilka maskar får jag då? Och ni inser att det är en kuggfråga här, men det är något lurt mot det. Ja, får vi med Åke eller får vi inte med Åke? Ja, vi får inte med Åke. För null, det ger så att säga alltid falskt, hur man än jämför. Till och med om jag skriver så här, where bor i är lika med bor i. Ja, då kan man ju tycka att alla maskar bor väl i det äpple som den masken bor i. Kan det bli något annat än sant här? Jo, men det kan inte. Null räknas som falskt. Och även om jag skriver where bor i är lika med null, jag verkligen skriver ut det på det här viset. Ja, det blir också alltid falskt. Så att det där
ger, vad sa vi, Anna och Sven medan här. Får vi Inga och här får vi Anna och Sven och här får vi Inga mask. Så det är lite besvärligt med ullar. Hur gör man då för att få fram de som verkligen är nu? För att vi måste ju ha något sätt att göra det i alla fall. Ja, då kan man använda isnur. Där får vi verkligen fram masken. När man har mer komplicerade frågor så kan det bli lite besvärligt det där, för att då får man fram det här nullvärdet. Om det är med i en beräkning, ja, då blir svaret också null. Till exempel, om vi hade en mask som vi inte vet längden på, och sen istället för i meter som jag kan anta att det är, så multiplicerar jag med 100. Sådär. Och då är det så att om längden är 0, då blir även längd gånger 100 0. Så att nullvärden är lite besvärliga. Man får tänka på att ja, det blir 0, det blir falskt. Även fast man kanske inte tror. Det betyder inte att man ska undvika nullvärden, utan är det så att man inte har något värde på var Olle bor eller åker, ja, i så fall så får man ju ha ett nullvärde. Okej? Vi kan prata lite mer om order by. Jag nämnde ju det att ska man ha de första 10 raderna i tabellen med toppoperat, då får man se till att verkligen ange en sorteringsordning, för att annars så kanske man inte vet riktigt vilka de där 10 första raderna är. Och order by skrivs ju sist efter where-villkoret, direkt från maskar where id 17 order by let. Vi nämnde det här med att man kan skriva descending om man vill börja med det största värdet och gå neråt. Och största värdet, om det är en textsträng, till exempel namn, då är det största värdet det som kommer sist i bokstavsordningen, öster, till skillnad från Adam. Hur funkar namnsorteringen? Om jag skriver order by namn, och har man nullvärden så kommer de i SQL-server först. Det skiljer sig också mellan olika databaser, men SQL-server lägger nullvärden först. Sen har vi blanktecken, så har man namnet mellanslag, Bengt, då kommer man före till exempel Amadeus. Som i sin tur kommer före Anna. Och sen när jag provkörde det här så fick jag Anna med små bokstäver på det här viset före Anna med stora bokstäver. Men jag tror att det är inte så att den faktiskt skiljer på det där, utan det var bara så att de råkade komma i den.
Nu blev det rätt med de svenska tecknen när jag provkörde på den datorn. Förra året när jag provkörde det här på en annan dator, då blev det inte rätt. Då blev det så att Åke hamnade här efter Anna. Varför hamnade Åke där uppe? Eller inte där, utan K kommer ju före där. Varför hamnade Åke där? Jo, det har att göra med språkinställningarna på datorn. Att då hade jag inte svenska inställningar och då var det så att Å som i Åke räknades som ett A. Och det där kan vara lite besvärligt. Man får se till att man har rätt språkinställning. Och sen är det ju så att det här med sortering av textsträngar och namn, det varierar. Dels med språkinställning, men det är svårare än så. Som jag hade som exempel. Ja. När det gäller språkinställningar så är det så att Mats ska komma före Märta eftersom A kommer före Ä. Men har jag inte svenska språkinställningar så kan det bli tvärtom då, eftersom A och Ä räknas som samma bokstav i en del sammanhang. Till exempel på tyska, om man tittar i en tysk telefonkatalog, så kommer någon som heter någonting på A, A, de står tillsammans med någon som heter någonting på Ä, för att det är samma bokstav, det är bara umlaut på det. Hur är det med Ville och Wally? Vilken ska komma först där på svenska? Ja. Numera är det så att V som är Ville ska komma före W som är Wally. Men tittar man i gamla telefonkataloger från före 2006, då var det så att V och W räknades som samma bokstav. Så jag kom Wally före Ville, trots att man tycker att V kommer före W. Och hur är det förresten med Anka och von Anka? Är det samma namn så att de ska stå tillsammans? Eller är det två helt olika namn så att Anka står i början och får Anka stå någonstans på slutet? Ja, det kan bero lite på sammanhanget. I telefonkatalogen så kanske det är så att Anka står tillsammans med von Anka. Ungefär som McCarthy med den stavningen och McCarthy med den stavningen. Också räknas som samma namn, i alla fall om man har engelsk telefonkatalog och tittar där. Så det här med sortering av textsträngar, och i synnerhet sortering av namn, det är ganska komplicerat. Man ska inte tro att det alltid är så enkelt. Och det är inte säkert att databashanteraren kommer att klara av att göra precis som man vill. Frågor på sortering. För i så fall ska vi lämna det och börja titta på hur man kopplar ihop tabeller. För hittills har vi bara jobbat med en tabell i taget, bara maskar. Men maskarna bor ju i äpplen. Och vi vill koppla ihop dem där. Och vi har ju sagt att det finns en koppling. Bor i kolumnen är kopplad, den är ett referensattribut kopplat till id-kolumnen i äpplen. Och man säger också att det är en främmande nyckel eller foreign key. När man talar om för databashanteraren så skriver man foreign key references äpplen id. Och hur ska vi göra i frågorna, i SQL-frågorna? Ja, det är inte så bra att det på något automatiskt sätt kopplas ihop. För det är ju inte säkert att man i frågan verkligen vill göra den kopplingen. Att jag vill ha fram maskarna och sen de äpplen som maskarna bor i. Man skulle ju rent teoretiskt kunna tänka sig att nu vill jag ställa en fråga så att jag får fram maskar och sen de maskar som bor i äpplen som väger lika mycket som den masken.
eller och då är det ju inte en koppling från bor hit i det, utan då är det en koppling mellan längd och vikt. Så man måste tala om i frågan hur man kopplar ihop det. Och när man kopplar ihop två tabeller, parar ihop rader från den ena tabellen med rader från den andra, då kallar man det på engelska för join, eller sammanfogning. Och det heter join på svenska också, det finns inget riktigt bra svenskt. Och vi ska titta lite på det. Man talar om inre join och då talar man förstås också om yttre join. En inre join, då kopplar man ihop rader i den ena tabellen med rader i den andra tabellen som passar ihop. Om man till exempel kopplar ihop varje mask med det äpple som den masken bor i. Ja, då får man ju en inre join. En yttre join däremot, då, om det är en del rader som inte går att para ihop. Och det ser vi ju till exempel att äpple nummer ett är det ingen mask som bor i. Och masken Åke bor inte i något äpple. Om man vill ha med även de raderna, då kan man göra yttre join. Men vi börjar med inre join. Och det enklaste sättet nu är att skriva join i frågan. Jag skriver så här, select. Vi kan ta stjärnan, som det är lätt. Från maskar, join, äpple. Och som vi sa, det finns inget automatiskt sätt att tala om. Eller det finns inte någon automatik i det här för att de direkt fattar att den ska koppla ihop bor i mil. Utan det måste man tala om. Man måste ange det så kallade join-villkoret. Och om jag börjar med att skriva fel, sådär. Vad är det för fel med det där? Ja, det finns ju två olika kolumner här som heter ID. Och man måste tala om vilken det är jag menar. Inte maskar.id utan i det här fallet äpplen.id. Om jag skriver så här, ja, då får jag ut en väldigt bred tabell. Alla kolumner. ID, namn, längd, bor i, ID, vikt och färg. Och de radpår som går att göra, nummer 1, Anna, 4 lång, bor i 2, kopplas ihop med äpple 2, vikt 2, grönt. Nummer 2, Sven, längd 2, bor i 2, kopplas också ihop med äpple 2, vikt 2, grönt. Men som sagt, eftersom det är en vanlig join, en inre join, så äpple 1 försvinner, för det var ingen mask som bodde i det. Och Åke, mask nummer 3, försvinner för att ja, Åke hade inget äpple vi kunde para ihop Åke. Skriva på lite olika sätt. Det där var det jag brukar kalla för en explicit join, alltså uttryckligen. Det står ju join. J-O-I-N. Det står i frågan. Men som alternativ så kan man skriva så här. Select stjärnan. Från. Och vi kommer ihåg att jag sa att man räknar upp den eller de tabeller som man ska söka i.
maskar, komma äpple. Och skriver jag bara på det där viset, då får man det som kallas en kartesisk produkt eller en ibland kryssjoj eller korsjoj. Vad den där frågan gör, så lägg stjärnan från maskar, komma äpple, är det att den parar ihop varje mask med alla äpplena. Så att man får alla kombinationer som går att göra. Masken annan med det röda äpplet, masken annan med det gröna äpplet, Sven med det röda äpplet, Sven med det gröna äpplet, åker med röda och åker med gröna äpplet. Så att det blir totalt 3x2 stycken, det vill säga 6 rader i svaret. Det är sällan man är intresserad av alla kombinationer. Så att normalt så anger man ett villkor här, nämligen hur kopplar ni, vilka kombinationer är ni intresserade av? Jo, det är ju de där vi har en mask som bor i ett visst äpple. Bor i är lika med äpplen.id. Sådär. Det vill säga, vi vill inte ha alla de 6 kombinationerna som går att göra, utan bara de där vi har pålat ihop en mask med just det äpplet som den masken bor i. Och tänka sig, då blir det precis den där joinen. Så att det där är ett annat sätt att skriva en join. Explicit join. Och implicit. Rent praktiskt, vad är det som skiljer en explicit join från en implicit join? Det är bara hur man skriver frågan, det betyder precis samma sak. Men det är lite tyngre. Vad sa du? Det är lite tyngre i samma mässigt du gör ett eget. Nej, det är det inte, för att när man skriver en SQL-fråga på det här viset så är det inte så att den kör den precis som det står, att den börjar med alla kombinationer och sen går igenom. Utan man har ett optimeringssteg i datamatsorteringen. När den översätter den här SQL-frågan till det man kallar en exekveringsplan. Hur den faktiskt ska söka, hur den ska läsa i filerna. Och då den frågeoptimeraren väljer en exekveringsplan som är så bra som möjligt, så att går så snabbt som möjligt. Och förutsatt nu att databashanteraren lyckas med sin optimering, så ska det bli precis samma exekveringsplan för de här två, för att de betyder samma sak. Samma exekveringsplan, samma tid att köra, samma resultat. Så att man ska inte bry sig om prestanda normalt när man väljer hur man ska skriva frågan, utan bara vad som är tydligast och lättast. Man kan räkna upp ännu fler tabeller. Om jag har ytterligare en tabell med träd, att äpplena sitter på träd, maskarna bor i äpplen som sitter på träd. Ja, då kan jag ha med träd så jag joinar ihop med den tabellen. Så man kan joina många tabeller. Hur blev den kolumnen som man från trädtabellen? Ska man lägga till den också så man sätter likhetstecken på den? Om jag säger, om jag vill ha med träd, då skriver jag komma träd, och sen måste jag ha ett join-villkor också. Så att jag talar om liksom att då har äpplet kanske en hänger på kolumn. Och jag hänger på lika med träd.id. Och i och med att det står stjärna här så får jag med alla kolumner med resultatet. Men egentligen då, som sagt, man bör ju inte använda stjärna, utan man bör räkna upp de kolumner som man verkligen vill ha i så fall. Man kan använda sig av alias även för tabellerna. Så
Låt mig ge en annan variant här. Select. Maskar.id. Eller vänta, låt mig skriva på det här viset. N.id. Mask. Så ska jag förklara. Där använder jag nyckelordet ask för att ge alias. Först och främst då att ge ett alias för tabellen maskar som är och ett alias A, eller rättare sagt E för att jag använder E nu. E för äpplen. Och sen då när jag har gjort det, då kan jag använda E och N i resten av frågan. Och eftersom jag nu gör joinen, men bara vill ha ut de två id-kolumnen, då skulle det se ganska dumt ut om det stod id-id i tabellhuvudet. Så att jag ger nya namn till dem. Så att n.id, det vill säga maskar.id, får heta mask. Och e.id, det vill säga äpple.id, får heta äpple. Och ut ur det här så får man en liten tabell med mask och äpple. Och så blir det då så att mask nummer 1 bor i äpple 2 och mask nummer 2 i äpple 2. Så du ser att jag kan ge alias både till tabeller och till kolumn. Och det här är kanske inte så användbart. Här blir det egentligen mest svårare att läsa frågan. När det plötsligt står E och M här, att tabellerna egentligen heter maskar. Men det finns ett sammanhang när man måste använda tabellalias. Och det är när man joinar en tabell med sig själv. Och vad då joinar en tabell med sig själv? Ja, säg att jag vill ha fram alla. Vilka maskar är lika långa? Vi kommer att hitta ett bättre exempel, ett mer realistiskt exempel här, som har att göra med löner och anställda och sånt här. Men om man tänker sig, vilka maskar är lika långa? Ja, det är ju Sven och Åke, de är två centimeter. Ja, jag måste ju på något vis koppla ihop tabellen maskar med sig själv för att kunna jämföra rader i masktabellen med rader i masktabellen. Om man tänker sig att det fanns två tabeller med maskar, A-maskar och B-maskar, och vilka A-maskar är lika långa som B-maskar? Ja, i så fall är det kanske ganska lätt. Man tänker sig att ja, A-maskens längd ska vara lika med B-maskens längd. Det är joinvillkoret. Men nu har vi bara en tabell. Jo, då får jag göra så här någonting. Select. Vi spårar det där. Från. Maskar S. Låt oss kalla den M1. Komma. Och vi ska ha ett villkor här som säger att M1 ska vara lika lång som M2. Och sen, jag gör så här, M1.id as id1, M2.id as ID2. Och vad händer här då? Ja, antingen så kan man tänka sig att M1 och M2, eftersom det är alias för den här tabellen, så kan man tänka sig att ja, vi låser att det finns två tabeller som heter M1 och M2, som är kopior av maskartabellen. Eller så kan man tänka sig
istället M1 och M2 som en sorts radpekare som pekar ut rader i masktabellen. Så att vi jämför till exempel M1-raden med M2-raden eller M1-raden med M2-raden där. Så att det som kommer att hända här är att vi får ut de maskar som är lika långa. Frågan är nu, vad blir svaret av detta? Ja. Vad sa du? Om svämmen är. Ja, det är ett av problemen som vi kommer att råka ut för. För att när jag jämför här, ja, det jag vill ha fram är ju, om jag skriver här bort, jag vill ju ha fram att Sven är lika lång som Åke. Och sen eftersom jag inte har sagt att jag bara vill ha i en viss ordning så är det också så att Åke är lika med Sven. Det kommer att. Men problemet med den här frågan är ju att Anna är lika lång som Anna. Sven är lika med lång som Sven och så vidare. Så att jag får med raderna Anna är lika med Anna. Sven är lika med Sven och Åke är lika med Åke. Hur ska jag få bort de dumma raderna? Jag kan lägga till ett villkor här. Förutom att de ska vara lika långa så ska det inte vara samma mask. Så jag kan säga att jag kan använda ID1 uppe. ID1 är skilt från ID2. Då kommer ju de där försvinna. Jag har ett annat exempel här nu med en anställningshierarki med chefer och underställda och löner. Och så ska man då kunna titta på cheferna och deras underställda. Eftersom alla är i samma tabell så blir det en join här med sig själv. Men då måste jag rita upp det exemplet och vi har bara 5 minuter kvar så jag tror att vi kör inte det exemplet nu. Snabb fråga. Hur blir det om vi säger att du har Anna och Johanna och båda har längd 4 och så har Sven och Åke som har 2. Då blir det så att det finns ju de som är lika långa av båda, men de är inte lika långa som Sven till exempel. Anna och Johanna är inte lika långa. Vi har Anna, ja, då blir det ju, eftersom Anna är lika lång som Johanna, ja, och Johanna är lika med lång som Anna, då får man de där 4 då. Det blir ju inte så att vi kopplar upp Anna med Åke till exempel, för att de är ju inte lika. Kan vi få bort de här dubbletterna på något smidigt sätt? En gång till. Ja, det är lite svårt med distinkt för att vi har ju i den här kolumnen så är det ju bara en upplaga. Distinkt funkar på en kolumn i taget. Ja, jag tänkte så här. Istället för att säga att ID1 ska vara skilt från ID2 så ändrar vi och säger att ID1 ska vara större än ID2. Då blir det ju så att om jag till exempel kopplar ihop Sven och Åke. Ja, om ID för Sven 2 ska vara större än ID för Åke. Ja, det är det inte. Då försvinner ju den ena. Men den andra är kvar. Åke har nummer 3 och Sven har nummer 2. Så att om jag skriver frågan på det där viset, då får jag resultatet som ser ut sådär. Det vill säga Åke med nummer 3 och Sven med nummer 2. Sådär. Kan man verkligen använda kolumnalias i Word-villkoret? Om jag inte minns alldeles fel så kan man det. Men det kanske är säkrast att jag kollar det så att jag inte säger fel. Jag har ju det med gången. Jag har inte fått det. Det kan vara fel, vi testar. Nu har jag namn. Namn S. Lama. Och så skriver jag and Lama like. Nej, det är faktiskt sant. Det funkar inte. Så att jag gör det för det här. Jag behöver ändra det där så att det faktiskt står m1.id är större än
en, två, tre. Så, tack. Något annat? Då gör vi så att vi slutar för idag och så fortsätter vi på fredag.